ser bra ut. Ja, det ser bra ut. Idag är vattnet känsligt. Det är bra att hålla koll på den här innan man hoppar i. Du ska inte bada när det är pågående algblomning. Särskilt om du ser tydliga tecken på algblomning. Det kan vara att vattnet är kraftigt grumlat eller att det är färgat av ansamlingar av alger. Bakterierna som bildas av algblomning kan vara giftiga. Och det går inte att se på vattnet om algblomningen är giftig eller inte. Vänta några dagar med att bada eftersom all toxinerna kan finnas kvar i vattnet. Håll dig uppdaterad med information på uppsala.se eller vid anslagstavlan vid badplatsen. Risken för vuxna är relativt liten, men för barn och speciellt små barn som lättare fryser vatten så är risken lite större. Om du eller ditt barn blir dåligt så är det bra om ni kontaktar sjukvården. Men ofta så krävs det större mängder än en kall sup för att bli dålig. Djur som får i sig vatten med alger kan bli allvarligt sjuka och till och med dö av förgiftning. Det är därför viktigt att djur som visar symptom får veterinärvård så fort som möjligt. Vi på kommunen kontrollerar inte algblomningar vid de kommunala hundbaden. Det är därför viktigt att du alltid gör en egen bedömning om det är lämpligt om ditt djur badar eller inte. Gifterna från algerna förstörs inte av kokning, så använd inte vattnet till matlagning.